har tjurarna gått här på den här vallen i några veckor. Från början så stod det då alltså rader med ensilagebalar hela vägen här. Och jag passade på en riktigt solig dag, precis som det är idag. När det inte var någon tjäle i marken utan det var mjukt. Precis innan det skulle komma en riktigt kall period. Då passade jag på att sätta upp stängsel varje rad så här. Och har gått fram och tillbaka med långa temporära stängsel. Och i varje ände av raden så har jag satt bara gamla som vi egentligen har tyckt var för korta stängselstolpar. Men för detta så duger det alldeles utmärkt för vi ska inte slå i dem mer än en gång. Men trästolpar i ändarna så att vi verkligen får bra spänn på trådarna. För kör man bara med temporära stängsel även i hörnen, då är det väldigt stor risk att när tjurarna håller på så där och ska göra upp, att de plötsligt hamnar i ett stängsel och är det då bara temporära stolpar så bara trillar allt och så kommer de åt alla balarna och kan ge sig på dem då. Det har funkat otroligt bra här. Det är inte en enda bal som de har kommit åt innan de ska. Här ger vi dem en bal i taget. Det är en flock på 21 djur. Hade det varit kor så funkar det inte, då måste vi ge 2 balar. Men tjurarna, trots att de då kan hålla på och göra upp rangordningen, när de väl har gjort det, då är det lugnt. Och de äter i en hel flock kring balen utan att det är någon som inte får mat. Det är bra att vi inte öppnar upp för mycket balar, alltså onödigt många balar, för då räcker fodret bättre och de håller inte på att skita ner i fodret heller innan de har ätit det. När jag ger dem foder här så brukar jag ta och lyfta över banden över balen när jag har öppnat den. Så jag tar liksom hörnet som blir av den här tråden. Och så lyfter jag över den över balen och sen kan jag rulla in tråden i lugn och ro medan de äter. Den här tråden som jag håller på att rulla in nu, eller bandet, där fick jag sätta en extra gavel här på ändarna. Eftersom jag då gick fram och tillbaka så här med den långa tråden så blev det ju korta ändar som blev utan stängsel. Så den ska vi ta in nu och sen är det ju denna raden och en rad till som de har att äta. Så det blir i 2 veckor till ungefär som de kommer gå här. Lite beroende på, alltså nu börjar det ju faktiskt gräset spira. Så man kan se här den här sista balen som de åt, så är det extra mycket kvar. Det märks väldigt tydligt när de har extra mat i hagen. Och de här tjurarna, de har ju fått smak för gran också. Så att de håller på och äter på lite smågranar som är här intill. Men vi tar väl och rullar in den här tråden, bandet, så är det klart här. De här balarna som står här, de är inte skördade här. För annars så vill vi ju gärna göra så att när vi skördar balarna så ställer vi dem i kanten av åkern. Så att vi sen kan ta en skörd till eller beta. Och sen kan vi flytta tillbaka balarna så att de får äta dem på plats på vintern. Men här tog vi inget ensilage förra året, utan de här kommer istället 1 mil bort hos en annan bonde som ville att vi skulle skörda hos honom.
Och då har vi kommit fram till att det kan vara bra att inte bestämma från början var någonstans vi betar under hela vintern. För det beror på hur vädret är. Vissa bitar klarar bättre av när det är mycket regn och vissa bitar är väldigt bra att beta när det blir riktigt kallt. Och detta är en sån bit, för vi har en sjö och vi har lite bäckar som går ner till sjön och som inte brukar frysa då. Så jag gjorde ju i ordning den här inför en köldperiod. Och sen har de kunnat gå här då när det blev ordentligt med tjäle. Och då var ju redan stolparna i backen så att jag inte behövde någon borrmaskin eller så för att sätta upp temporära stolpar. När vi såg hur vintern verkade bli, någon gång i november-december var det väl, då bestämde vi oss för att den här biten tar vi och sätter balar på. Så då bad vi maskinstationen att köra hit balarna och då sätta ut balarna på en gång. Då sparar vi mycket både tid och maskintimmar. Genom att direkt när han lyfter av dem ifrån vagnen så sätter han ut dem på plats. Och vi slipper starta upp en traktor när det är kallt. Och framförallt behöver vi inte vara oroliga för att inte maskinerna startar heller. Utan balarna är på plats och det är bara att för hand och fixa. Så vi är grymt nöjda med det här systemet som vi har använt i ett par år nu.